förmiddag, då Rune sa till Kenta: nu kan vi inte sitta här, nu tar vi med oss Kjell och Roger och Glenn-Erik och Per-Ove och de andra, för vi ska gå på landskampen på stadion nu ikväll. Vi ska ta med oss grejer, lite prylar här och där, och ställa till ett helvete för alla som är där. Så Kenta tog en stövel knäckt och Roger en batong. Glenn-Erik hade kängeran med sulor av betong. Vi traskade mot stadion, inglad och munterskock. Och allra sist gick Arne med en bumling i en ICA-kasse. Och när vi kom till stadion, då var alla ganska fulla, och fansen från det andra laget gjorde sin entré. Äh, kolla! Vilka skithögar! Skrek Kjell sökt han kunde och slängde dit en handgranat, och så var allt igång. Vi klämde i oss varsin bärs och vin ur en kartong, och över hela stadion hördes pang, bom och tjong. Först slog Kenta med ett bollträ och Glenn-Erik, han knäpp. Han stod och petade folk i arslet med en kvist i käpp. Men högst uppe på läktaren, där satt Arne för sig själv och knackade folk i huvudet med en gatsten från en ICA-kasse. Sen brakade planket bakom Roger och Glenn-Erik, och framkom det en luden typ med överkroppen bar. Äh, se på fan, här kommer Raimond, en riktig hulligalning. Han kände brännvinsdoften, så han visste vad vi var. Vi ledde visst med 4-0, det börjar lukta gull, men det är inte lätt att se när man är sketa full. Först spydde Kenta på en korvgubbe och Roger i en spann, Glenn-Erik på en kvinnlig snut och Kjell på linjeman. Men tuffast av dem alla, det var Arne, vilken kis. Han stod precis på straffpunkten och spydde i en ICA-kasse. Jag ser om matchen slutar. Var inget roligt längre. Men då tömde vi vår back och stadion kom till ro, och sen så gick vi hem och såg karatevideo. Först gick Kenta med lång stilett och Roger med spett, Glenn-Erik med armeringsjärn och Kjell med bajonett. Allra sist kom Arne och lyste som en sol med huvudet under armen och med ballen i en skol.